kommer de nu. Vi kryper lite närmare. Men visa det inte, Milo. Det var som bara den. Det är ju kalkyl som de bär i land. Ja, vi kom så fort vi kunde. Ja, fortare ändå. Ja, men nu är det nästan 2 timmar sedan jag lämnat Tintin. Jag hoppas att ingenting har hänt honom under tiden. Nej, men där borta ligger en övergiven båt. Ja, men Tintin ser inte till någonstans. Hallå? Hallå? Tintin! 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 Ja, ingen idé att skrika. Vi letar efter spår på marken istället. Som att leta efter en nål i en höstack. Ja, en nål utan tråd. Absolut, säg inte det. Här är det i alla fall fotspår. Och där är det flera. Det var tydligen många här. Och djur och häst. Hästar? Nej, det där. Det är nog lamadjursspår. Vi följer efter spåren bortåt, va? Men de tar ju slut här vid gräset. Alltså, de har nog fortsatt åt ett annat håll. Det kan vara en krigslist. De kan ha gått åt precis motsatt håll. Ja, visst. Alltså, jag föreslår att hälften av oss går åt ena hållet och hälften går åt andra hållet. Ja, ser du. Ja, eftersom vi är 3, va, så blir det 1,5 åt varje håll. Ja, just det. Vad ska vi dela på? Ja, nu skulle man ha Salmo här. Ja, det vore bra. Hur löser vi det hela? Ja, men ni båda går åt ena och jag åt andra. Ja, just det. Ni båda går åt ena och jag Anna åt andra hållet. Så får vi se vem som hittar Tintin. Ja, nu ska vi hålla ögonen öppna alltid. Öppnare finns inte. Men den där skylten, den såg ni inte. Den gick ni rätt på. Vi tittar ju efter kapten. Ja, och efter Tintin. Nu har jag gått i flera timmar, men någon Tintin har jag inte sett till. Och inte de andra heller. Bomber och granater. Men där kommer ju en infödingsgrabb. Hörru, du, stopp där, säg mig. Har du sett till någon ljus kille med en liten hund, va? Ja, visst. Det är en gammal bekant till mig. Va? Tintin! Den där konstimeringen gick jag på, förstår du. Jag kände absolut inte igen det. Men varför är du utklädd? Jo, de tog ju land kalkyl till sina medhjälpare som väntade på stranden. Och så band de fast kalkyl på en lama. Och jag följde en bra bit efter för att de inte skulle se mig. Sen köpte jag den här röda hatten och randiga kappan och stod bakom när de köpte biljetter till Huaga. Och vad gjorde de med kalkyl?